Välkomna till en helt ny video. Och nu hörni, nu sitter vi här i bilen på väg för att köpa min drömbil. Alltså det här, det är så sjukt. Ni kanske undrar, Victor vet inte heller vad det är för bil. Men jag kan säga så här, om ni vill ha en ledtråd så börjar det på L och sluta på Lamborghini. Nej. Kära till Jocke. Och den här bilen, ja, för att köpa den måste vi be oss neråt i landet. Vi är i Norrköping nu. Ja, vi är i Norrköping nu. Så att du berättar. Så att jag berättar då, det så att då blir det ju städer. Då blir det städer så att folk kan relatera. Så, ja, fan, det här är ju första bilen också som jag kör. Jag har aldrig haft en egen bil. Men så det här blir min första dröm. Har du köpt likadana briller som mig eller? Ja, så jag måste ju inte köpa dem här. Folk ser ju redan likadant. Ja, men jag vet. Du kan ju inget om bilar så jag bara köpt. Och sådär, jag smugger upp här på vinden. För om man ska köpa en bil måste man ju såklart höra av sig till bilkungarna och bilexperterna Team Odiffat. Alltså, som man vet om man gör ett bra köp. Och varför jag står här på vinden är för att Victor får inte höra vilken bil jag har köpt. Alltså, det ska bli en surprise för honom med det på bilaffären. Ja, vi ska väl ringa till grabbarna i Team Odiffat och så får vi se vad de säger. Alltså, jag är lite nervös alltså att höra vad de säger. Så jag inte gjort något dumt köp nu, det. Tjena, hur är läge? Boys! Ja, det är bra, det är bra. Fan, vad schysst av er att ställa upp, ni som är bilexperter liksom. Inga problem, jag är jävligt spänd på att se vad fan du har köpt. Ja, det är jag med alltså. Jag tänkte det är lika bra att kolla med er bilexperter bara. Som man inte gjort något dumt liksom, men risken finns ju. Ja, den är ganska stor. Men, och brorsan har ingen aning, det är därför jag står uppe på vinden här nu. Det ska bli en liten överraskning på honom och så det. Men ska jag säga vad jag köpt för någon så får vi får jag se vad ni säger. Ja. Ja, men det är en är det... Är det det? Då har du lyckats där ändå. Ja, fan, vad jävla vad skönt. Alltså med anledningen lite att man köpte, det var den där lilla vingen där uppe också. Det var alltså den. Fan, vad nice. Tack snälla. Superschysst. Ha det gött. Tja. Jag lovar, du kommer bli chockad. Det är bara nice. Det är riktigt nice. Jag vet inte, körkort. Nej, jag vet inte hur du tar det snart. Cykla kan man inte göra hela livet. Men typ, tror jag kan hjälpa, förbättra våra chanser att vad säger? Ja. Ja, det vet jag fan. Eller vad? På saken är, jag har alltid haft en dröm när man har hört om så här rika hockeyspelare så här gå in och bara cashar upp en bil i tofflor, mjukisar och en kepa bak och fram. Så jag har tagit med ett par tofflor, kepa och mjukisar och ett par trasiga strumpor jag ska ta med mig. Och skillnaden är att de köper ju typ en Ferrari. Och vad kommer du köpa? Åh, jävlar! Kör på vägen! Victor! Oh. Riktigt! Får jag gissa vad det är för bilmärke? Kommer du säga om jag är rätt? Nej. Men jag får gissa ändå. Nej, vi skiter i det. Men alltså snälla, lova att vara lite seriös när vi går in hos bilhandlaren. När har jag inte varit seriös, Victor? Ja, men jag vet inte. Ibland. Men det blir ju som att jag tar ansvaret. Ja, nej, fan, jag är inte seriös. Men det skulle i alla fall vara skönt om du för en gång skulle kunde liksom ha lite låg profil och vara rätt skönt. Liksom. Ja, jag förstår, Victor. Jag ska försöka göra mitt bästa nu. Ja, men vad skönt. Så vi liksom är på samma plan när vi går in i butiken. Så det är viktigt att du inte jag har på dig några konstiga kläder heller som nej, fan, det, är, fan, det är en av mina största affärer i livet, vad tror du? Jag måste ju vara seriös när jag går in där, det kan inte bli en jävla rajtan tajtan. Hur sjukt vore det inte? Ny bil, om vi också får äta tacos ikväll. Åh, like-rekord, vi äter på röda tacos sen, vi äter slått like-rekord, det är på 43555. Snälla, lämna en liten tumme upp så vi får äta tacos någon gång. Snälla, hjälp oss äta tacos. Så snälla, bli min igen. Varför håller du på sådär? Jag tycker det är en rolig idé och är taggade på den här videon som jag är taggad nu för att köpa min drömbil. Så glöm inte att prenumerera så på notisklockan så gör vi fler videos om det heller. Kanske vi inte är för jag kommer inte ha råd med kanske men... Ja fast om jag säger om det är många som... Va? Men nu kör vi. Nu ska vi köpa min drömbil. Rulla. Gänge. Nu är det. Kisspaus i Mjölby. Underbart. Var du bergen? Vad skojar jag? Kan jag inte kissa framför kameran? I'm on my way. Fortsätt. Victor trodde jag skulle sjunga. Nu kommer jag bara ha det där. Fortsätt då. Nu vågar jag inte. I'm on my way. Driving a... Det här kommer bli pinsamt när videon kommer ut. Det här är också snyggt. Snyggare. Ah!
För att göra en bra bilaffär måste man äta det bilen. Oj, Viktor, det bilen framför beställer. Nu körde vi över någonting. Honda. Nej, det öppnar. Gick det bra? Det öppnar 11. Ja, det blir ingen. Det bilen framför beställer tyvärr. Yes, sådär, nu är vi ute på en EK bilaffär. Alltså Viktor, bakom de här dörrarna här står min, alltså faktiskt min drömbil. Alltså jag, 2 dagar jag drömt den här bilen. Säljarna var det grymma, alla, det går så fort allting. Men, och du har ingen aning om vad det är för bil. Så börjar jag undra om du driver alltså. Nej, det, jag lovar, det är helt seriöst, jag köpte bilen, står det inne nu. Jag lovar, du kommer bli chockad, den är fan nice alltså. Du ska få gissa här inne vilken av bilarna det är. Nice, jag hoppas alltså. Den är snyggast där inne. Välkommen. Ja, det är bra. Ja, du får gissa inte vilken är det egentligen, du undrar. Jag vet inte. Ja, du får tro, vilken fan tror du? Kom. Vilken är den enda som har? Är det något här under? Ja. Va? Alltså, vänta, vi ska snacka. Det är jag, Oskar. Jag har köpt en bil härifrån. Så gör du. Det är moderna. Ja, exakt, hej. Exakt. Välkommen. Tack snälla. Välkommen. Det är jättebra, är du själv? Bara bra. Det är jag, alltså jag har min puls, ska vi veta. Det är min första bil. Jag känner också det drömbilen också. Ja, det är rätt. Ta på en gång. Ja, jag måste ta av jackan. Det har varit fan varmt alltså. Ja, det är bra väder idag. Det är härligt väder. Härligt. Vad tycker du om mitt köp? Är det bra bil? Alltså det. Ja, det är en riktigt trevlig modell du har köpt. Absolut. Nice. Det är riktigt nice. Är du sugen? Jag är sugen så in ja, i ja, jag kan tänka mig det. Fast du vet ju vad det är för något. Ja, Victor vet inte vad det är. Nej. Han vet inte det. Nej. Ja, det blir en surprise för dig. Ja, exakt. Så det är Victor. Härligt. Jag måste nästan filma din reaktion. Okej. Det här är bilen alltså. Ja, precis. Herregud. Så, thank you. Det känns. Ja, det här kanske var dumt. Jag blir besviken nu på ditt köp. Nej. Okej. Är du redo? Vill du dra av så kan vi se Viktor. Absolut. Okej, okay, vänta då. Ja. Okej, okay, är vi med då? Ja. Är du med? Ja. Ska jag dra? Nej, vi måste räkna ner. Räkna ner först va? Okej. Okay. Är du med? Jag räknar till 3. Jag är med. Shit. 3, 2, 1. Åh, jävlar! Hörru, på riktigt? Vad säger du? Hörru, prankar du mig? Nej, det är sant. Vad tycker du Viktor? Ja, det är på riktigt. Nej. Den har ju någon vinge och grejer. Ja, fan, det är ju flygplan också. Vad är det här då? Den här vingen vet du, stabiliserar körningen. Så den går upp automatiskt i höga hastighet. Ja, du ser. Det blir race nu, Victor. Alltså, Oskar, den var ju grym bakifrån. Oskar, har du provkört den innan du köpte den, eller? Nej. Det, här behöver man inte provköra, men man vet att det är bra grejer, eller hur? Precis. Oh, exakt. Men, ja, det var. Vad kan man lägga här i typ? Det är... Spelar du golf? Ja, det kan hända ibland. Så är det rätt smidigt, så det är bara att lägga in golfbägen. Och behöver du ut det där utrymmet, vet du, så är det ju rätt smidigt. Jag bara... Oj, jäklar. Det där var ju fan nice. Nu blir det många golfbägar här. Det där var nice. Vi kan ta några hål. Så bara trycka på knappen, vet du. High tech. Bäst. Nice. Jag gillar den här vingen, alltså det är... Ja, den är schysst. Men jag Oskar, köpte den bara för vingen eller? Ja, men jag är lite flygrädd så vi får se. Ja, du ser. Det här. Det är... Nej, Oskar, seriöst. Hörru, jag har inte sagt den. Nej. Fan, vad snygg. Är den bra? Det här är en av de bästa. Jag kommer ihåg min första bil. Det coolaste av allt är ju. Nu när det är härligt väder ute. Ja. Ner med elhissen. Öppna dörren. Inga ramar runt om. Ah. Victor, vad trodde du var på bil? Alltså, om alltså, jag trodde det var en liten skitskrutt. Alltså, jag vet inte. Ja, du. Som din. Som min. Nej. Min första bil, det känns riktigt bra. Alltså, det här är, jag är ju fan fortfarande puls. Jag måste absolut. Klara mig lite. Och sen, och nu kommer det spännande. Du vet, vi är farsan. Och alla, det sa ju, han kommer ju säkert bli svin. Vi har inte berättat för någon att vi har gjort det här. Och han bara, köp ingen bil. Och vi ska åka och se hans reaktion nu och grejer. Så får vi se. Så det är bara att skriva under här. Det är bara att skriva under här. Nice. Så är bilen din. Fan, det här känns sjukt, alltså vilken härligt. Grej. Är det klart? Härligt, grattis. Ja, tack snälla. Vi fan, det här nice. Alltså, jag är... Nu blir det tårta. Det hör till vid bilaffär. Sådär, nu är bilen vår och vet du vad Viktor? Du har inte tänkt på det. Kolla jag på fötterna. Nej, men vad som alla tofflor, alla såhär, kände sig. Ja, gick in i bilaffär med tofflor och så. Nu kan jag säga, nu har jag gjort det också. Vet du vad skillnaden är? Nej. Du är ingen hockeyproffs eller fotbollsproffs. Nej, men du, jag skojar. Hörru.
Nice car. Nice car. Kom och lägg till båtfan och hoppa i land. Jag kommer. Lillebror då? Lillebror, du får vänta och se. Ska vi filma? Skönt att jag har tagit på med finkläderna. Okej, nu är du redo för det här. Ja, det vet jag inte. Det här känns... Ta av din solbrilla. Måste ta dem. Är du nervös? Ja, det här känns konstigt. Vad är det som händer? Försöka. Ja, det slår. Oh, yeah. Ja, det slår. Vad ska du göra? Va? Victor är ju någon. Var är Victor? Var har du din lilla knallhatte till bror? Har du köpt bil? Har du köpt bil? Jävlar vad fin bil du har köpt. Va? Det går bra nu. Va? Här har vi den. Ny bil, vad tycker du? Är det sant? Ja, det är sant. Är det? Ja. Ja. Kolla här, Victor, visa vingen. Kom här. Victor, håll in. Oh. Jädrar. Va? Var det nice eller? Ja, den var ju hur jävla fin som helst. Har den det? Det här ska jag ha. Så ofta när jag lånar min bil, nu ska jag låna er. Ja. Du måste sparka på däck och se så ja, det sitter. Ja, precis. Aj, ge fan! Ja, det ser bra ut. Tummen upp. I like. Och nu blir det nudlar resten av månaden. Har du några paket hemma? Havregryn har vi. Har ni havregryn? Ja. Kan vi ta det på riktigt? Ja. Men har ni inte ätit eller vadå? Fan vad snabb du ser ut i de här brillorna. Vi ska se hur vi... Filmar du mig sådär? Men vart kommer ni nu ifrån? Det är en pung. Vad stöddig du? Varför filmar du mig för? Jag har köpt en ny bil i morse. Är den bra? Vad tycker du? Är den fin? Asfin! Är den? Kom och kolla! Vad är det för någon? Inte lika fin som du. Akta dig så att du blir påkörd nu. BMW? Är det bra grejer eller? Ja, det är ju inte din. Jo! Aldrig! Jo, det är min! Ja, då vill jag se, då vill jag... Ja, vill du se papperna? Ta fram papperna, Victor. Hon tror inte på oss. Varför har du den bilen då? Jag är ju tvungen att låna en bil för att hämta den där. Jag har varit i Jönköping. Har ni varit i Jönköping och köpt den? Ja. Oj, varför det då? Finns det... De har fin dialekt. Det var ju tur att jag klädde upp mig lite. Här har du papperna. Trodde du inte på oss? Nej. Men du har alltid haft otur i tävlingar och förlorat och grejer, så nu mormor, grattis. Ja, men som sagt, den är ju inte min, den är ju din. Jag ser ju det här. Nej, tyvärr. Den var läcker. Kolla vingen. Nej, vad är det här till? Massa lösa saker som bara kan åka av. Det är bara det att det är en väldigt stor bil för två små pojkar. Och väldigt lyxig bil för två små pojkar. Har du några nudlar vi kan käka nu? Vi behöver mat för resten av månaden. Jag har inte råd med det här nu. Jag har bara chili cheese. Har du chili cheese? Ja. Okej, okay, då hörs vi om en vecka då. Hejdå! Mormor! Nu har det hänt grejer. Kom. Är det med salvan? Tja! Det är min nya bil. Det är min nya bil? Ja. Jag tror du driver med det. Är det din bil på riktigt? Ja, min första! Nej! Det är inte eran bil. Kolla vingen. Vad är du? Springer du under post? Ja, det är din. Ja, tack. Kan man sova i den? Går det att fälla det här? Var ska jag sova? Vad är det som händer? Ja, titta. Kolla, man kan sova. Är det viktigaste i en bil? Man kan sova i den. Det vet ni väl, jag älskar att sova i bilar. Om du får säga ett ord om den. Ja, den är helt magisk. Fast det är helt galet. Är det på riktigt i den nya bilen? Ja. Alltså, jag blir nästan tårig. Jag måste göra så här som jag brukar. Har ni sparat till den här själva? Nej. Jag rånar bank. Nej, jag rånar bank. Har du fått åka den här fina bilen? Ja. Va? Du, så här dagen efter, hur känns det nu? Det är sjukt, alltså min drömbil. Två dagar har jag drömt den här bilen, men nu är jag så jävla kissnad. Du vet, när folk köper bil, då snackar de om bilen och så här, du vet. Ja, 190 horsepower, fyrhjulsdrift. Den är grå. Alltså, du kan ju ingenting. Tack för att ni tittas. Ha det bäst. Ciao.